Jättebra Anna, perfekt. Och sen går det. Ja, precis. Gör det. Så står framför och sen kvar. Och sen går det lugnt och fint. Det blir lite grann så. Han flyr iväg lite grann ifrån nu. Och då tar han inte riktigt... Akta så du inte längre ut den för mycket bara. Utan jämna galoppsprång. Jo, men det